Kom Alba, kom här! Bra kille! Bra boll! Denny, underställ! Bra! Första matchen. Bra Denny! Bra Denny! Bra kille! Vad är det? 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 Adnan. Jättebra Damir, snyggt är ni. Kom igen lilla, det är bra här. Ja, vi hörs. Bra Fahan!
Oj, oj, oj! Nu är det bara. Nu ska man ta det här.